fråga dig lite grann vad du tycker har varit behållningen av diskussionerna på årets möte här på Island. Det som är viktigt är ju att vi riksantikvarierna från hela Norden träffas. Och även om det är olika størrelser på landene våre och olika utfordringar, så har vi väldigt mycket till felles. Och vi har fått diskuterat världsarvsspörsmålet. Det är viktigt att Norden har en plats i världsarvskommittén till UNESCO. Det har vi sagt mycket om. Vi har också sagt mycket om tillgång till kulturminner i förhållande till både universell tillgänglighet för de med nedsatt funktionsevne och detta med turisme. Ska vi ha visitor centers helt in till kulturminnena eller inte? Så det har varit många spörsmål som vi har behov för att samlas om. Kulturlandskap är ju din hjärtefråga. Varför är det viktigt att sköta och bevara kulturlandskap och vilka utmaningar finns det? Lite kort om det. Ja, det är lite olika utmaningar. Danmark är ju nästan ett kulturlandskap i sig själv med svårt lite natur och mycket landbruk. Men tillsammans för Norge och Sverige så har vi ett kulturlandskap som det har tagit många tusen år att etablera. Och det är en utmaning att det både gror igen, inte minst norrpå i bägge land, och att man brukar landskapet till stora väganlägg och järnbanor istället för att det läggs mer skånsamt. Kanske då hellre i skogen än att läggas i ett sårbart landbrukslandskap. Det är ditt sista möte nu i den här kontexten. Du ska byta jobb till hösten. Vad ska du göra? Ja, jag är jurist av utdannelse och jag har varit domer i min första yrkeskarriär. Så nu har jag blivit utnämnd som domer i en av de största tingsrätterna i Norge och ska bli ledare för den rätten nu i mina sista år av yrkeslivet. Så det gläder jag mig till, men upplevelserna, det får man aldrig ett sånt sted. Upplevelserna med hjärta och hela sig, det får man när man får lov att jobba med kulturminnespörsmål. Så tusen tack för fällskapet, men inte minst Riksantikvarie i Sverige i dessa 9 åren som har gått.